Fisket har genom århundraden varit viktigt för utkomsten längs våra kuster och skärgårdar. I kristider även en garant för överlevnad. Idag domineras fiskdiskarna av odlad och importerad fisk, men ännu har konsumenterna tillgång till ett sortiment av inhemsk hälsosam fisk. Ett sortiment som med förnuftig planering gott kunde utökas. Men varifrån kommer den inhemska fisken? För att klarlägga detta har Österbottens yrkesfiskare RF låtit göra några filmer som beskriver det österbottniska yrkesfisket från förr till nutid. Från att ha varit en viktig binäring till jordbruket och andra yrken har fisket i Österbotten med hjälp av fiskets organisationer utvecklats till en mera fristående näring. Nu är vi i Österbottens fiskarförbund tillsammans med verksamhetsledare Gui Svanbäck. Ni har visst fyllt 80 år här, var det i fjol? Ja, det stämmer. Och tänker jag ställa den här frågan, vad gjorde ni i äldre tider? Ja, historien kan bli lång eller kort, men om vi tar den korta versionen så det här, jobbar vi mycket med praktiska frågor kring fisket och fiskevården. Och det gäller till exempel att få fyrar till kustområdet för att bättra på säkerheten i fiske. Det gäller farleder. Och i fiskevården gäller det att komma igång med fiskevården. Man börjar med gäddodlingar och det gäller att hitta pengar till näringen på olika sätt. Men han råder inte så riktigt stor skillnad emot vad det är idag. Men krigstiden måste ju ha varit väldigt speciell. No, det var den säkert. Och det här i böckerna så kan man ju läsa att fiskarbefolkningen hade ju en speciell ställning under krigstiden. Att man såg till att det kom fisk i fiskhandeln och så att folk hade mat under krigstiden. Och fiskarna fick ju tilldelades bränsleransoner, extra bränsleransoner, och så fick man också nät för att kunna fiska under den där tiden. Sen 1970-talet i början, var det 70-talet, Österbottens yrkesfiskare. Ändrades er roll då det kom en intressebevakningsorganisation för fisket? Kanske inte en början, men så småningom ändrades den nog. Och speciellt sen när den här österbottniska intressebevakningen blev aktiv så ändrades vår roll på det viset att vi fick mindre att göra när det gäller intressebevakningen och börja mer arbeta med utvecklingen av fiskerinäringen. Precis, så i dagens läge står vi där att vi har en organisation som arbetar för utvecklingen och en som arbetar med intressebevakningen. Det kan man säga, och en del i vårt utvecklingsarbete har naturligtvis också varit sånt som hänger ihop med intressebevakning, att vi har försökt få in fiskerinäringen i det här kommunala och landskapsmässiga arbetet. Och på ett sätt tycker jag att vi har lyckats ganska bra. De senaste åren så har det ofta varit landskapsdirektören som har kött intressebevakning, till exempel i laxfrågan, som ju har varit brännande många, många, många år. Fiskets behov har även gjort att inom redskapsindustrin utvecklats nya metoder och uppfinningar som idag är etablerade runt om i världen. Även båtbyggandet i regionen har utvecklats från träbåtar i olika storlek, robusta arbetsbåtar i glasfiber och aluminium, till havsseglande lyxkryssare. Även de är kända över hela världen. Hygienkraven på livsmedel har på senare tid skärpts. Enbart registrerade fiskare med behörighet för livsmedelshantering har idag rätt att sälja fisk för allmän konsumtion. En del av fångsterna går till privata kunder, men största delen går till partihandel och vidareförädling som sen fördelar den
till affärer runt om i landet. Max Hermele, VD på fiskboden i Jakobstad. Varifrån kommer den fisk som ni tar emot här? Ja, nu som vintertid är nog det här bästa området i Maxmo skärgård. Och det där, det har alla tider varit vår främsta uppköpsområde. Tack vare god skärgård och bra vatten så, och många fiskare så har det varit under årens lopp det bästa stället. En del, vissa kommer en del också från Larsmo skärgård, men det är inte betydande på vintertid. Vad händer med fisken sen då ni tagit emot den och vart går den vidare? Ja, här som vi ser här nu så här fileras det där gös och gädda. Och det där, den då förpackas i mindre lådor och transportlådor och sen blir det skickat till huvudstadsregionen nästan till 100%. Hur många har ni anställda här under högsäsong? No, här hos oss är vi för 4, men då har vi nog kanske 4-5 stycken som är då på hösten och filerar, fraktfilering av oss. Hur är det med tillgång och efterfrågan? Nu för tillfället det där, när det är sån här vinter som vi har så det är ju ingen det där, det finns ingen botten på att sälja laken. Laken är väldigt efterfrågad nu för tillfället och likadant gädda. Så det där, det får inte fram i såna mängder som skulle behövas, fast jag idag också har närmare 800 kilo laken så det räcker inte alls till. Frågan just vad man kan göra för den här vilda fisken i framtiden för att då klara de här utmaningarna som finns i landet. Så tyvärr på det sättet att just med den här till exempel siken så den måste bli effektivare blodtappad och varsamt tagit bort från nätet. Så det kommer blod utnyttjas ut i fiskfilén. För nu är konsumenterna vana att få 52 veckor i året odlad sikfilé till högsta kvalitet. Och vi måste sträva till detsamma och visst vet vi alla att det där, den där vilda fisken är bättre än så odlade fisken. Filmerna som Österbottens yrkesfiskare RF gjort behandlar olika fiskesätt och kan ses var för sig. Förutom filmen Trålfiske är filmerna textade till finska och engelska. Trålfiske. Filmen behandlar trålfisket med tillbakablickar och utmaningar. Strömming och siklöja. Den filmen visar ett speciellt fiske med fällor. Skötfiske förr och nu. Ett fiske av strömming som tidigare hade stor betydelse och tillämpas fortfarande i mindre omfattning. Rysche och fällefiske. Utveckling och dess konkreta tillämpning idag. Nätfiske. Fiske med nät efter olika arter. Tillbakablickar och framtidsutsikter. Vinterfiske. Fiske under isen med olika redskap och metoder. Avsikten med filmerna är att ge allmänheten och beslutsfattarna en realistisk bild av yrkesfisket.
med förhoppning om att näringen ges sådana verksamhetsförutsättningar att konsumenterna även i fortsättningen har tillgång till inhemsk fisk i våra fiskdiskar.